Hej igen. Vi ska ta och prata lite grann om webbsäkerhet tänkte jag för det är någonting som vi alla använder väldigt ofta och det är någonting som vi är alla tämligen intresserade av. De absolut flesta av oss gör ju olika typer av webbtjänster och dessa webbtjänster vill vi ju på ett bra sätt kunna hantera. Vi vill inte landa i situationen vi har framför oss på något sätt vill vi kunna säkra upp våra webbapplikationer. Jag tänkte vi tar och lyfter blicken en liten bit och tittar på var ska vi utföra vår attack någonstans. Jag tänker mig en vanlig webbserver. Den kör någon Wordpress och det finns ju i den här världen väldigt många olika ställen att attackera på. Vi kan utföra våra attack på nästan alla fyrkanter i den här bilden. Jag tänkte vi skulle ta och kika lite grann på olika platser vi kan hantera och göra våra attack på. Och ska vi komma fram lite grann till om det är ett bra eller dåligt ställe att attackera på det här stället också. Eh, om vi börjar med brandväggen, det vill säga den enhet som ser till att filtrera trafiken som går in och ut till vår webbsida. Att hacka brandväggen är förvisso ett eh, tänkbart mål men eh, att hacka brandväggen, det är ett svårt sätt att kunna komma åt någon form av information. Även om vi hackar brandväggen så får vi kanske inte riktigt den åtkomst jag hade hoppats på heller. Det vi vill åstadkomma på något sätt är att komma åt information på något obehörigt sätt och för att göra det där räcker det att vi så att säga hackar något ställe av det så faller sig resten ganska naturligt så att säga. Det finns såklart fördelar med att hacka brandväggen. Brandväggen jobbar ju som ni vet på lag nummer tre på nätverksnivån och ju längre ner i OSI-stacken som vi gör vår attack, ju längre ner i OSI-lagren som vi kommer åt så att säga, desto mer information kan vi komma över. Om vi lyckas knäcka någonting på lager 7, så det som är längst upp alltså, knäcker vi något på lager 7 så kan vi bara komma åt saker och ting som ligger på lager 7. Det finns inget uppåt så att säga. Skulle vi kunna knäcka det som ligger på lager 3 så har vi åtkomst till lager 3, 4, 5, 6 och 7 så att säga. Så av den anledningen så vill vi attackera och genomföra attackerna så långt ner i OSI-stacken som det bara går. Brandväggen å andra sidan den är svår att attackera. Och eh, trots att ni kanske har sett det i filmer så finns det inga procenträknare på hur mycket av brandväggen man attackerat. Faktiskt, jag är ledsen. Det finns många Hollywoodfilmer där, där, där det verkar vara sanning men det är det faktiskt inte alltid. Okej, vi kollar på nästa grej. Vi överförde informationen med hjälp av SSL för vi surfade med HTTPS i våran sån här bild. Så HTTPS är ju ett tänkbart mål. <hör> Tänkbart visserligen men det där är svårt. Det där är nästan ännu svårare än att få åtkomst till brandväggen. Det finns många anledningar till varför Secure Sockets Layer och Transport Layer Security eller TLS som vi ofta kallar det. Varför de här är så pass säkra. De där utvecklas öppet. Om ni kommer ihåg från våra säkerhetsprinciper så är det Open Design som gäller här ihop med många andra säkerhetsprinciper också naturligtvis. De är oftast utvecklade med en teknik som kallas för security by design, det vill säga att de är designade för att vara säkra istället för att vi lägger på säkerhet som en plåsterlapp i efterhand så är de här utvecklade för att vara säkra per default. Fail safe defaults som det ringer en klocka någonstans. Så att attackera själva krypteringstjänsten det är också ett tänkbart men mycket svårt mål att uppnå. Vi använder oss av en webbtjänst och den här webbtjänsten körs på en server. Det kan vara en fysisk server, det kan vara en virtuell server, det kan vara en lokal server eller den kan finnas i ett moln. Det spelar ingen större roll för hur man använder och vrider på det så körs webbtjänsten på en server Garanterat, vi kan inte köra en webbtjänst utan att ha en serverarkitektur i botten. Nu börjar saker och ting bli lite ljusare här faktiskt. Att attackera operativsystem är möjligt. Om du har ett uppdaterat operativsystem så minskar chanserna drastiskt. Verkligen. Men om någon som borde ha uppdaterat sin server kanske inte har gjort det riktigt ännu. Då har vi en definitiv ingång här. När det kommer en uppdatering till ett operativsystem exempelvis så brukar det komma en uppdatering på grund av att någonstans i världen sitter en programmerare och säger "ups" och därför kommer den uppdatering. För det mesta så kommer det även vissa nya funktioner i dessa uppdateringar och de funktionerna som tillkommer har oftast säkerhetshål i sig naturligtvis men om du inte har en ett uppdaterat operativsystem eller något annat så har vi då en mycket tänkbar ingång här. Det finns långa, långa lister över vilka sårbarheter som finns i olika versioner av operativsystem och eh, i den senaste versionen av operativsystemet är de här hålen tilltäppta men inte i tidigare versioner av det. Så operativsystem, där har vi faktiskt en chans att kunna komma åt någonting i alla fall om det är operativsten som inte är uppdaterade så bra. Nästa grej. Webbservern i sig, programvaran som utgör webbservern, Apache eller Nginx eller IIS för den delen också. Där har vi också en möjlighet att kunna genomföra vår attack men återigen det här är svåra ställen att attackera på. Det här är ett svårt ställe att attackera på. Det tämligen ovanligt nu för tiden med säkerhetsbrister i just webbserverprogramvaran. Eh, om det är ouppdaterade webbservrar naturligtvis, där finns det hål, men ser man till att trycka på uppdateringsknappen då och då så har vi då ett, en svår resa framför oss. Vi kommer till nästa grej. Eh, POP-motorn eller eh, vad det nu är för skriptspråk den använder oss, använder sig av. Eh, återigen, det här är ett mycket, mycket svårt ställe att attackera på. Mycket på grund av att det här är saker och ting som utvecklas med öppenhet i många fall. Och saker som utvecklas med öppenhet är normalt sett ganska svåra att ge sig på. Vi hade en Wordpress-sajt någonstans där. Eh, ju närmare vi kommer liksom kärnan, ju närmare vi kommer det vi faktiskt vill attackera, desto lättare blir det. Vi har kommit fram till Wordpress i sig och eh, Wordpress är ett väldigt säkert och väldigt bra system i alla fall om man håller det uppdaterat. Ett ouppdaterat Wordpress-system är tämligen farligt, jag skulle använda ordet farligt faktiskt för att beskriva hur det går till när det kommer en ny version av WordPress. Ibland så kommer det nyheter såklart men ofta så beror det sig på att det är någon programmerare någonstans som säger... "ups" Och därför kommer det en uppdatering. Så WordPress, det funkar men det är också ett ganska svårt ställe att ge sig på, att attackera. Vi har nu kommit fram till längst upp i modellen Någons okontrollerade kod. Låt oss säga att vi har ett tema som är utvecklat av någon på företaget eller någon på organisationen och den här personen hade som uppgift att utveckla ett tema som gör att webbsidan ser trevlig ut. Här har vi den bästa möjligheten att genomföra attacker. Om ni tänker till exempel brandväggen eller operativsystemet eller eh, HTTPS-förbindelsen eller webbservern. Vi har tusentals och åter tusentals riktigt duktiga personer som ser till att kontrollera varje rad som skrivs. Varje kodrad som skrivs är jättebra genomtänkt. Jag kan se mig ett måndagsmöte framför mig där någon programmerare säger ”Ska vi ha med den här raden kod? För utan den här raden kod funkar ingenting.” eh, Riktigt så är ju inte läget när vi handlar om de översta skiktena i Wordpress-modellen här. När vi kommer fram till exempelvis tema och plugins och så vidare som är egenutvecklade. Där har vi inte alls några stora möten där vi diskuterar för och nackdelar med olika kodrader. När vi kommer upp på den här nivån då är det folk som kanske programmerar först och främst att saker och ting ska fungera och inte för att det ska vara säkert. I många av de andra attackställena vi har tittat på så det är nästan så att om det funkar så kan vi se det som en feature. Huvudsaken är att det är säkert. Om det dessutom funkar så är det nästan en feature. Nej men alltså ni förstår vad jag menar. Vi har ett par helt andra säkerhetsglasögon på oss när vi tillverkar exempelvis operativsystemsmoduler än när vi försöker att knåpa ihop ett tema till Wordpress. Så om vi ska välja någonstans att attackera i den här modellen så skulle jag nog säga att det här egenutvecklade temat som någon på bolaget som egentligen jobbar med grävning av dike har gjort, då har vi ett betydligt bättre ställe att attackera på där. Plötsligt så har vi kod som är skriven av någon som framförallt ville få saker och ting att funka och kanske inte vara säkra så att säga. Det finns många hot emot våran webbvärld och jag tänkte vi skulle ta och titta på några utav dem. Den här listan är inte ny. Jag ska inte gå igenom den i detalj heller. Den är inte ny. Placeringarna på den här listan kan gå upp och neråt lite grann men det är ungefär de här olika hoten som vi har att röra oss med. SQL-injections Cross-site scripting, Buffer Overflow, Command injections och så vidare. De här spelarna har varit med länge på banan och det är tyvärr måste jag säga ungefär samma säkerhetsbrister nu som då så att säga de här placeringarna på listan de skiftar lite grann uppåt och neråt beroende på vem som gör undersökningen och vilket år undersökningen kommer ifrån men det är ungefär de där sakerna som är med på listan. Så, nu har vi tittat lite grann på hur hur operativsystems-stacken fungerar ända upp till våran egenutvecklade kod för att hantera saker och ting. Och Vi har identifierat de olika delarna som ingår i den här kedjan och kommit fram till ungefär vad är det som är ett bra och vad är det som är ett dåligt ställe att attackera på. Det var lärorikt tycker jag. Tack!